är nere vid Kungsbacka socialtjänst nu. Ska informera lite här vad de har gjort. Så är på Kungsbacka socialtjänst här i familjeindivid. Här fram kommer ut om de vill att det är till politiker då, framförallt. Jag satte upp en fin skylt här som man kan börja med. Jag var en av de föräldrarna som kom hit för att söka hjälp 2012. Och då hade Kungsbacka socialtjänst havererat redan innan. Så de hade fått massa klagomål på hur de agerade med kvinnojour och sätta in barn där, placera barn där och sånt. De placerade mitt barn på kvinnojour med mamman. Men det var inte bara att de placerade mamman, utan de placerade alltså mitt barn. Och det de gjorde var att förvanska allt material som kom in. De tog bort det materialet jag kom in med. Så jag fick ett skadeståndsärende där. Och det sattes bara på det boendet. Men alla andra boende som de sen efteråt förvanskade sätter de inte in i utredningen. Så bedrägeriet fortsatte här i Kungsbacka socialtjänst. Och jag var en av ett antal papper, 27 papper var det som var utsatta här. Och det är inte okej att en förvaltning, en socialtjänst, utsätter människor. Jag har försökt få ordning på detta, för min dotters ärende är nu en utredning på skadestånd. Och då gör de samma fel. Då tar de här 11 första dagarna där de förvanskade första boendet. Andra boendet var ju också förvanskat. Jag har lagt upp och visat material på det. Och sen visar jag hur de tar bort det här materialet som kommer in till dem. Ljudinspelningar och sånt, det kan jag visa. Jag har kommit in och jag kan visa att jag skickat e-post. Men det finns inte någonstans i deras material. Jag kan visa att jag kommer in med brev mamman har skrivit och sådana grejer. Men inget material finns. De har alltså tagit bort detta. Och dult allt material som jag kommer in med. Och så här får det absolut inte vara en socialtjänst. Den ska vara lite oberoende ifrån konflikten. Men istället söker de upp konflikten. Och det var just exakt vad de gjorde. De ökade upp konflikten och använde barnet som verktyg. Jag kommer åka runt lite i kommunen. Nu är detta är politiskt då. Det är politiskt till kommunpolitiker och framförallt till socialtjänsten. Börja rätta till felen. Ni har utsatt människor så fruktansvärt grovt i den här kommunen. Jag var här för några månader sedan där du högtalade med mig. Det har jag inte idag. Jag är lite lugnare idag. Detta är bara för att börja visa. Rätta till felen ni har gjort. Se till att ta ansvar. Lägg inte på luren. Hota mig inte i telefonen. Och sluta hänvisa till IVO hela tiden. De är inte en utredande myndighet. De är en tillsynsmyndighet. De utreder inte överhuvudtaget. Utan de kan ställa frågor. Och så svarar ni på dem. Och så tar de ett ställningstagande. Det är ungefär så det ser ut i varenda kommun i Sverige när det gäller socialtjänsten. De hänvisar till IVO som en utredningsmyndighet. IVO, det är faktiskt bara socialtjänsten. Ja, inte bara socialtjänsten, men det är insatser och sånt. De har ansvar för att anmäla till IVO. Föräldrar har inte det och de ska inte hänvisas dit. Utan utredningen ligger faktiskt bara på socialtjänsten själva om det är fel. Så IVO används och missbrukas. Nu ska jag bort till kommunhuset lite. Hej!